Nu. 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 Välkomna. Välkomna allihopa. Ja, supertrevligt att ha er tittande. Ja. Så sitter vi här igen. Vi sitter här igen. Ja. Ja. Var är vi sitter någonstans? Vi sitter ju på Talavanna i Varberg. Ja. Ett Kuba-inspirerat hotell som har funnits här i nästan precis 9 år nu. Det är så. Och med Kuba kommer rom. Så vi har en rombar. Och typ ja. 300 sorter. Och ja, Per har varit med oss sedan nästan starten med sina romprovningar. Ja, sen. Jajamän. Så att, ja. Flera gånger i månaden så fyller han lokalerna med massa romprovare. Och, ja, välkomna hit till Havanna. Ja, i den här lokalen vi sitter så får vi en normal plats med 42 personer när vi har tryckt på. Och det är väl det som det är normalt sett här. Nu är vi 3. Nu är vi 3. Ja. Och vi närmar oss Kuba-temperatur ute. Ja, verkligen. Ja. Det har varit en superdag här. Som vi tänkte vi skulle visa upp här i bakgrunden. Men nu så man ser lite av de fina uteserveringen. Ja. Jag kommer vara med här på sidan om. Men jag kommer lämna er i Per och Gregers trygga händer. Men har ni frågor och... Så bara skriv det, så kollar jag på det och så meddelar jag upp här. Och vi hoppas ni hörs. Hörs vi, eller vi hörs. Och hörs vi inte så lägg det också i chatten här. Så att det inte är problemen att hörselgrej. Det är bara att säga till i chatten. Ja, det är bara att säga till. Så försöker vi fixa det. Och då kommer Daniel att vara med här. Ja, och jag kommer med en liten stund efter pausen också och berätta om något kul som händer här i maj. Ja, för det blir gott. Något som är väldigt roligt. Det blir jättegott. Det får bli en cliffhanger. Ja, det är en cliffhanger. Ja, det är en cliffhanger. Ja. Okej. Okay. Ja, men det är superspår. Ja. Ja. Men vi flyttar om lite så att vi får, som ni så får se så. Min axelbredd. I det fulla. Ja, ja. Men vi ska pröva dem. Ja, och ska vi säga något mer om vilka vi är? Ja, kanske vi ska göra det. Jag vet inte. Du får börja. Per heter jag, Ädel. Bor här i Varberg och har huserat, som Daniel sa, här på hotellet i 9 år med provningar. Håll på med provningar lite längre än så, 12-13 år eller sånt där med provningar. Blev ett levebröd när vi egentligen Havanna öppnade. Så att, det var det jag här, det är det jag har levt på de sista åren, att hålla romprovningar. Sen för 5 år sedan, lite drygt, så startade jag A-Bay Spirit. A-Bay som står för Appelviken, som ligger lite söderut här. Där nere i den stranden där jag bor. Så där har jag ett rom, lagrar jag rom från olika destillerier. Och använder mest svensk ek då, som jag gillar skarpt och tycker att addera något häftigt i rommen. Det är det också. Ja. Det är väldigt speciellt karaktär alltså i smaken. Ja, det gör det. Ja, det är gott. På ett bra sätt. Så att, och ibland släpper jag lite grann på bolaget och sådär. I det märket. Och det är väl en ny på gång här. Den ligger för buteljering. Och hade velat säga mycket mer än så. Men kan inte. För att jag vet inte exakt när den kommer att släppas. Så att vi får hålla lite grann på det. Men det är någonting som inte har släppts innan. Kan jag säga. Om de som följer det jag gör. Så har jag inte släppt det från detta landet innan. Som jag tycker har artat sig väldigt bra. Så att, det är väl lite grann vad jag gör. Romprovningar, rom, lagring. Ja, så är det. Men till dig. Ja, men till mig. Så vi vet vem du är. Ja, jag heter Gregers. Jag är från Danmark, som ni kanske hör. Jag jobbar för 1423 och också 1423 Noble Spirits. Ja. Tillsammans med Per, som är partner i Noble Spirits. Och vi gillar dem. Vi säljer dem. Vi importerar dem. Vi distribuerar dem. Mycket dem. Mycket dem är det. Mycket dem. Ja. Vi har vår egna varumärke och... Också, vi importerar display, andra varumärken också. Mm. Som ni kommer att testa ikväll ibland. Mm. Ja. Så det är lite mig. Jag har hållit på med dem i typ 20 år. Ja. Ja, både som en hobby och professionellt. Så det är cool. Det är en bra bransch att vara i. Ja, men det är det. Absolut. Och den blir roligare och roligare. Ja, det gör det händer mycket i den här branschen just nu. Mycket rörelse, mycket intresse som skapar nya frågor helt här till. Ja, och så får vi ju säga det är underbart. Nu är restriktionen ju blivit släppt. Ja. Och hur bra är det?
Ja. Vi var på Malmö-mässen här förra helg. Oj, vad underbart. Det var en bra mässa. Det var så jättetrevligt att träffa så många. Det var cool, verkligen. Ja, ja, det är roligt. Så jag var inte med där i Malmö, men jag kommer med i Göteborg. Ja. Om 2 veckor. Så då hoppas jag se några av er där i Göteborg. Och där kommer vi att prata ännu mer fat och fatprovning, fatgrejer och produkter. Det kommer nya produkter som inte är med nya nu. Nya produkter här, ja. Så det är... Ja, det blir cool. Det blir kul. Det är gott. Superskoj. Men gott. Så ska vi prova lite grann ikväll. Vi ska prova lite rom ikväll. Ja. Sex olika rom. Sex olika rom. Ja. Ja. Vi ska kanske börja med att säga att vi har gjort om på ordningen ikväll. Vi har gjort om. Ja. Vi börjar med den. Det är 2 blixtar. Eller blixtar ska jag säga. Men ja. Förändringar. Eller kanske inte. Men vi börjar med att vi har ändrat om de första 2. Så när ni öppnar paketet så kommer det stå en companero längst till vänster. Den kommer vara här från början där, från längst till vänster. Och den har vi lagt till andra facket där. Och sen har vi flyttat den som var andra till det första facket. Så vi kommer börja med Indo från Suatan från El Salvador. Vi tycker att den gör sig bättre i en första sitt. Faktiskt. Ja. Och sen så... Så kommer vi köra på med 3 rom från början här och så håller vi en liten paus. Typ 5-10 minuter. Bara så vi får möjlighet att göra vår grej. Och så kör vi på med de sista 3 rom. Ja. Och så ska vi ju säga en sak till. Vi har upptäckt en liten detalj. Ja, det är väl en liten detalj som kan göra att det kanske blir lite... För de som kan produkterna som är med lite bättre så märker de att det här stämmer inte riktigt. Men och det gör det inte. Men det har hänt en sak. Ska vi ta det nu på en gång? Ska vi göra det nu? Så eller ska vi ta det sen? Vi tar det nu. Vad tänker du, Daniel? Ska vi göra det nu? Vi tar det nu. Okej. Okay. Ja, men det är så att... När vi kommer till den tredje produkten så är det, då står det här då Ronny Slava XO. Och det står nog också Solera någonstans. Det gör det. På produktkortet. På produktkortet. Och när man tittar på etiketten så står det inte. Nej. Solera. Och det är för att... Etiketten stämmer inte överens. Det är en romtroll någonstans som har tagit bort det korrekta label på den här. Ja. Så rommen vi testar ikväll är faktiskt den gamla Ron Esclavo XO. Ja. Den från Oliver & Oliver. Så att fast det är med den nya etiketten på... Ja, det är den nya etiketten som sitter där. Det är lite fel. Men vi kommer att prata mer om det när vi når till dem. Ja, då tar vi upp det. Så man vet lite grann skillnad på de här produkterna. Exakt. Ja. Som nämnt, om ni har frågor eller någon kommentar så är det bara att lämna in i chatten så kommer Daniel kolla på det. Han älskar att läsa i chatten. Ja. Och vi älskar att få dem i chatten. Ja. Sen så är det ju viktigt att säga att det här blir en spel. Så den kommer ligga kvar i den här prövningen på Havannas Facebook-sida och på YouTube. Ja. Ja. Och vi siktar väl på att den här provningen ska ta ungefär 3,5-4 timmar? Ja, kanske 5. Nej, ska jag. Vi max 2 timmar har vi sagt, för det är vad vi tycker det ska göra. Men någonstans runt 1,5-2 timmar. Ja. Det beror på hur mycket frågor och allting sånt där. Vi kanske ska hänga, om det blir för mycket frågor kanske vi får hänga kvar lite efteråt. Ta frågorna då. Så att inte alla ska behöva hänga kvar om man inte vill. Bra. Ja. Sen så skulle jag vilja säga att om ni har 6 glass så skulle det vara en bra idé att hälla upp eller rommen nu. Så att de kan få luft lite. Mm. Och, det är alltid bra. Och så skulle jag också säga att den sista rom vi ska testa ikväll, bara ifall någon skulle känna sig mogen på eller sugen på att testa den för vi pratar om den, ska man vara man ska vara beredd. Det är en väldigt kraftig rom, så den kommer vi prata mer om till den tiden. Men vi har ju lagt dem i ordning just av den anledningen, så att man kanske bör spara. För tar man det för tidigt så kan man ju påverka smaken i de andra romerna. Ja, så det är väl bra att ta det i den här ordningen, kanske. Yes. Ska vi börja? Ja. Och vi vill ju spara de här små flaskorna, så vi öppnar gärna större flaskor. Så att, och då kan ni få se hur den kommer se ut i... Kanske vi ska se. Vi kan ta bort de här. Så
Där har vi fläsken. Mm. Mm. Och en snygg låda. Ja. Och första rommen, den är från Sihuatan. Och Sihuatan är från El Salvador. Rommen här, den heter Indigo. Och Indigo betyder färgen blå, som också är en gud för det mayanska folket. Ja. Väldigt mycket rommen de gör, ser att han har anknytning till mayakulturen och indianer och med en historia. De har en otroligt bra storytelling runt hela mayakulturen. Och väldigt, väldigt stolt över den. Oj. Jag häller upp lite grann till dig. Så. Tack. Så att det är en stor del av deras grej att återkoppla till sin gamla kulturarv helt enkelt. Just precis. Och sen så har de, vilket vi tycker så är väldigt häftigt, den master blender är en tjej med namn Gabriella Ayala. Och det är cool att de har en tjej som gör det här. Ja, hon är det. Väldigt, väldigt duktig på det också. Och hon gillar dem, hon gillar mycket de blommor och krudor och sådär som finns i El Salvador. Det försöker hon få igen i blendsen som hon gör. Och Indigo är ingen undantag. Nej, men hon kommer ju från en annan sida på något sätt. Där man inte kommer ifrån alltså, spriteriet utan ifrån känslomässeriet och känslor och jobbar och lever mycket för det. Och vill få förmedla rommen på sitt sätt. Ja. Som hon, jag tycker hon gör väldigt bra. Håller med. Det är första rom det här, P. Det är första Skulle du inte kunna förklara lite om hur man smakar på dem? Ja, men man kan ju ta... Alltså det, dels kan man ju ta... man kan ju bedöma rom på många sätt. Jag tycker när man testar en rom så kan man jobba sig fram till den här smakdelen. Jag gillar det först och främst att titta på det man har i en produkt. Och då är inte färgen det som är intressanta. Färgen ger egentligen inte så mycket information om produkten, tycker jag. Det kan vara en glädjande sak att se på en viss färg, kanske. Jag tittar mycket mer på när man roterar upp dem lite försiktigt. För man får inte göra det för snabbt, för då drar man upp det volatila. Men om man roterar upp den försiktigt så man får den här draperingen. Och sen hittar det bra ljus där man kan se hur den rinner. Och då kan man se hur den här då rinner ner de här benen eller tårar, gardiner eller sådär. Och här kan man få vissa indikationer på vad man kan förvänta sig av rommen. Det som är kanske lättast att se här är väl hur söt den kommer att vara. Och hur, beroende då hur mycket den hänger kvar, ju mer den hänger kvar, desto mer söt man kan förvänta sig. Så här kan man redan här få en viss antydan till vad man kan förvänta sig utan ens ha doftat på det. Sen när man har tittat färdigt på det här, man kan lära sig se, för det är så här med färg är inte så intressant, för att det kan ju vara så att man tillsätter färg. Precis. Det kommer vi att komma fram till under den här provningen. Ja. Och det är inget dåligt i sig, men om man någon gång är nyfiken om det är tillsatt färg i en rom, så då kan man hälla upp en skvätt i så här och så lutar man det och så snurrar man det så här lite sakta så här. Och efter man har snurrat det sakta i ungefär en halvtimme, då kommer färgen att fastna på glaset om det är tillsatt färg. Så någon gång när ni har en tråkig kväll, prova det. Har gjort det. Sen när man ska börja dofta på den så många börjar ju dofta i nederkanten och det är helt okej, men man ska vara medveten om att här nere så har vi alkoholerna. Egentligen alkoholesterar och oljigheten och sånt där. Så jag tycker alltid när man börjar dofta, börja upp i överkanten och låt näsan arbeta sig neråt. För då kan ni styra och bestämma vad ni vill ha och hur mycket av de olika sakerna ni vill ha. Vad ni själv uppskattar. Och man kan hitta bästa punkten. Jag brukar prata om sweet spot här. Det är lite grann. Varje rom har en sweet spot utefter det man tycker om just då. Så att börja i överkanten, dra er neråt. Så tycker jag. Det är väl det. Ja. Sen ska jag säga. Ska vi dofta till den? Ja, ska vi dofta lite grann på den. Vi har inte. Nästa grej som man ser här. Det är att jag också gillar att dofta med öppen mun. Ja. För jag tycker. Jag gillar att få in de här dofterna i munnen med.
Det har ju alltså en väldigt mjukhet i sig. Och så tycker jag att Sichuatens smaksprofil och romens profil från Sichuatan är väldigt, alltså, väldigt aromatisk. Det är det. Mycket blommor och krydder. Mycket blommor. Och alltså, och jag fann det lite orientaliskt över det hela. Ja, jag håller med. Sen har vi mycket de här lite... Ja, med orientaliska blommor. Alltså, det tycker jag. Sen finns det lite andra... Det först fick det vara lite, så här, lite mentoligt som kom in i den. Sen fick jag en sån här känsla av att jag en gång i tiden man åt... I Sverige fanns det en tablett som hette Emrik. Jag vet inte om någon känner igen och kommer ihåg. Jag tror den heter Emrik. Men det är en sån här lite röd tablett som är nästan lite violig. Alltså lite så. Som kom här med. Sen har vi ju självklart vanilj. Ja. Det. Ja, vi kommer ju att skulle... Ja, ska vi ta smaka det? Ja, jag tycker det. Ja, för du har ju gjort det såg jag. Så att jag tänkte då glida in också. Och när man smakar om, man kan prova att gurgla runt den. Jag tycker personligen inte det är det bästa sättet. Jag vill att den ska bara... Låt den bara vara på tungan och sakta rinna ner. Fast inte på spetsen av tungan. Nej. Och har man ett... Nej, inte på spetsen då. Utan låt den bara försiktigt rinna ner. Man kan göra det med en liten... Då får man lite mer i nacken. Men bara låt den. Så vi... Ja, men skål. Och nu är det så här med den här första rommen man tar. Nu kanske ni har tagit en rom innan ikväll, men oavsett, vi har inte gjort det. Och då är det så här att den här första rommen kan vara mycket trevlig, men den är egentligen aldrig bäst tycker jag. Utan man behöver ha munnen här. Munnen behöver komma in i det här nu. Det är på tredje sippet det blir bra. Ja, tredje sippet. Ja. Andra sippen också kan vara bra, men om man ger munnen de här 30 sekunderna ungefär som den behöver ha för att kalibrera in sig i det här. Så jag gillar den. Den är mjuk och sådär, men... Det är sant. Man ska kalibrera munnen lite. Man ska kalibrera tycker jag. Ja. Så kom vi in i de här... Nu har det gått ungefär 30 sekunder från vi tog den första. Då gillar jag att ta en till. Så vi testar igen. Vi tar en till. Emser, är det någon som tror att den här tabletten är? Emser heter den. Jag fick en sån här Emser-känsla. För länge sedan. Ja, nu upplever vi den. Ska vi prata lite om rommen då? Ja. Så Indigo är Sichuatens nya 8-årig rom. Och den är lagad på X bourbon casks. Minimum 8 år. De som känner till Sichuaten kan man kanske ihåg att de har skrivit solera rom på de gamla flaskorna. Fast det har aldrig varit en solera. Det har varit minimum 8 år i den 8 år och minimum 12 år på den 12 år. Men de har gjort nytt design. Så Indigo, 8 år i rom. Och det är också cool att prata lite om Sichuatan på det. För de har egna sockerrörsfälter, de har egen sockerrörsproduktion eller rörsockerproduktion. Och sen så byggde de dem, det här distilleri i var det? Det är inte längre 2004 eller något. Nej, kanske. Slutade 90-talet. Det är inte långt till så. Som en liten bigrej till deras sockerproduktion. Exakt. De har ju egen meläs. Man skulle nästan kunna säga att det är ett single estate. Fast de köper också sockerrör från där en grannar och sådär. Så det är inte 100% single estate. Men de gör nästan allihopa själv. Det är också en cool grej. Ja. Därnäst skulle jag säga att Sichuatan är det endaste destilleri som finns i El Salvador. Ja. Där finns inte andra. Man kanske inte vet var El Salvador ligger egentligen, men vi kan säga då att det ligger ju mellan... De har gränsat till Guatemala i norr och Nicaragua i söder. Ja. Ett litet land. Väldigt litet land. Ja. Och då har Honduras bredvid. Just precis. Det är väldigt skoj att vi har den. Vi har ju mycket från Guatemala är vida känt. Nicaragua har ju fått en liten renaissance och kommer in i Sverige igen. Med deras primära märke som är Flor de Caña då. Så det är roligt att vi har även en från ett av de mindre länderna
här. Och så speciellt för att Zihuatan är så annorlunda från. Ja, det är de andra alltså de, jättar och det här de är har små familj. En väldigt unik smakprofil. Mm. Alltså det, ja, det tycker är det. Jag verkligen. Men ja, så de, och de gör så de på 100% på meläs. Mm. De har en femkolonn penna. Och då kan de skilja lite på de olika pennor eller olika kolonn. För de gör två stilar på dem. De gör en light rum och en heavy rum. Mm. Och så gör de blends beroende på vilket produkt de ska göra. Till exempel på 8-årig så det är blend på både light och heavy. Men mest på light rum. Ja. Mm. Och de lagrar det här var för sig. Så light rum blir lagrat i casks mm. och heavy rum för sig. Och så gör de sen det här blend. På några av de limited edition som de gör. Så har de lagrat, alltså blendar de i hopprommen på light och rom och sen lagar de på olika fat. Men här har de gjort värt för sig. Ja. Vad tycker du om den? Ja, men den är väldigt trevlig, mjuk. Ja. Alltså den är, den spretar inte och drar åt något håll så utan den har en bra balans. Alltså den har ju mycket de här återigen, alltså den här lite insmickrande blommigheterna. Men vanilj självklart, men också här lite, en liten knäckighet ja. Som finns här i botten. Man känner ju att den har en här liten en melasston i sig, men det är en mjuk melass i den. Ja, alltså för mig, den har den här aromatiska profil som bara identifieras i Zihuatan. Mm. Ja. Mm. Mm. Den har den här lite söta lakristonen mm. också i sig. Och den har lite socker till sig också. Mm. Det gör den. Inte mycket, men den har lite socker i. Mm. Det är ju så att rom är söt, och det gäller för älsprit. Om den känns söt så är det för att socker är tillsatt. Det är ingenting som kommer vara för att den är gjort på sockerrör. Nej, alltså man ska ju skilja på sötma och söt, tycker ja. Jag. En rom har naturlig sötma, men söt blir när man tillsätter den. Mm. Sen kan man, alla personer upplever sött på olika sätt men man kan utgå från det läget tycker jag ja. En fråga, kan ni förklara light och heavy rum? Ja, absolut när man distillerar rum så är det många speciellt på Jamaica, Guyana och faktiskt också på Reunion och ja, många länder då distillerar man fast det är inte destillationen, det är jäsningen. En kort jäsning ger inte så mycket smak. Men om man gör en lång jäsning så kommer det bli mycket mer smak i den här mash som man sen kommer distillera. Och de flesta av dem, speciellt inom den spanska stilen, de är jäsningstiden är väl 24 timmar. Ja, ibland 18 timmar, alltså upp till 30-36 timmar. Men om man gör en lång gästning, till exempel på Jamaica, kan man göra gästningar på flera veckor. Då kommer det med hur mycket smak som helst i den här mash som kommer bli man kommer distillera efteråt. Och då kommer det vara mycket mer smak, hence heavy rum. Och det är väl också beroende på estra. Inte bara estra, men congeners. Ju fler congeners som finns i den här mash eller i rummen, ju mer heavy kan man säga den är. Och den spanska stilen är om vi ska prata lite om svilen här. Mm. Den spanska stilen är den är ofta gjort på en väldigt kort gästning och distillerat på en kolonnpenna. Och det kommer att göra en ganska light rum. Alltså den är väldigt lätt, elegant, inte kraftig på det sättet. Nej, och de går ju ganska högt upp i alkoholhalten i 96. Själva destillationen. 96 är det högsta. Man, i den spanska stilen så går man väldigt ofta upp emot och strax över 90 då i destillationen. Gör man en heavy rum så går man oftast inte så högt upp i den. Precis, och det är samma sak för Zihuatan. Där en heavy rum blir distillerad upp till typ 76-78%. Medan light rum blir distillerad upp till 96. Ja. Och pratar man då, vi kommer in på det lite grann när vi pratar längre fram med destillationen med potstill då som förekom framförallt på Jamaica. Ja. Som är från, de tog med det från Skottland helt enkelt. Och norra sidan av Jamaica var en skotsk territorium under en lång period.
Och där ligger en pott till normalt sett mellan, vi ska dra lite grann, 71-78% ungefär. Normalt runt 73-75. Och då räknas det som en heavy på grund av att man behåller mycket av de här estrarna som man har jäst fram. Fransmännen jäser ju också ganska kort tid. Som egentligen skulle ge ganska lätt rom. Men de har ju det man kallar för den här kreol då, kolon. Ja. Och den ligger också där på de här 71-77% ungefär. Den får ju inte gå över, skulle jag säga det bara för det. Men det jag tror är 75-77%. Och det gör ju också att den blir en ganska heavy rum även fast en kort jästid. Så att, det är kombination, jäsning, destillation. Man kan överväga, man kan göra en heavy rum jäst till light om man destillerar den högt och tvärtom lite grann. Ja, man kan väl säga att det är mycket beroende på det cut man gör. Men, ja. Men skillnaden mellan heads, tails och så heart, vår heart eller hjärtat är det som vi gillar, det är där vår etanolen är. Men får också ta lite grann med från heads and tails för att få smaken med. För etanol i sig själv smakar ingenting. Nej. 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 Ja. Eller någonting smakar det alltid, men inte så mycket. Nej, precis. Men den är trevlig. Den har en godis som jag försökt sätta ämser, men jag tänker lite på om det är litchi. Är det det som finns där? Men det är ju litchi. Någonting. Ja. Vi glömde säga det i inledningen. Hur många kit har vi sålt under de här? Tar vi på 300 kits eller? Ja, vi har tittat lite grann på försäljningen och vi låg väl inte riktigt upp på 300, men 250-300 där omkring i det spannet. Några ligger ju i beställningen som inte kanske har beställts för sent för att levereras till det här då. Men de är likväl kanske sålda. Men vi är närmare 300. Ja. Vilket är fantastiskt roligt. För det är ju ingen lätt tid. Ja, vi tackar er för att ni har köpt. Och fantastiskt skoj. Men vi vet också att nu när vi har släppt på pandemin så är det ju mycket annat man vill göra. Ja. Men det är jätteroligt att ni är med. Ja, skoj som tusan. Det är skoj. Ja. Man hade velat sett alla er. Men det är väldigt svårt. Tänk om vi hade bett er smsa in en bild på er. Men det hade varit lite svårhanterligt. Eller? Ja, ni kan ju få posta en bild på det i chatten. Ja. Det skulle vara roligt att se. Ja. Har vi några mer frågor så här nu? Eller är det mer kommentarer? Funkar det? Johannes säger faktiskt en hel del lakrits i närmare smak. Kul med vaniljen och lakritsen med blommiga lagret. Ja. Mycket vanilj kommer. Ja. Ja, Siwaten, de har också väldigt mycket vanilj i äldre rom. Ja. Absolut. Och vaniljen kommer från de här ex-bourbon casks, amerikansk ek. Ja, mycket vanilj i bakgrunden där. Ja, men det är den här, vet en som jag kommer att tänka på, det är de här så här lakritscigarrer som man köpte på båtarna förut med så här gult i. Fick jag också. De är lite så här sötlakris med en viss citruston eller något sånt där. Man fick bara köpa när man åkte Ålandskryss. Ja. Är det långt sedan? Det var länge sedan. Ska vi ta tvåan kanske? Ja! Nu är det ju den som skulle varit etta då. Som blir tvåan. Och då är vi på Companiero. Exakt. Så vi tar bort den här flaskan. Ja. Oj. Ja. Så. Den ser så där ut. Ja. Och där nu är vi inne på en blend. Det är en blend. Det är en blend. Och här kan vi väl prata om att det är den engelska stil på dem. Ja. Alltså, ja det är det ju. Men det är också lite spansk stil. Ja, lite spansk stil. Det är lite grann hur man vrider det där. Ja, eller? Ja jag vet. Men, vad ska vi definiera det som? Alltså, eftersom britterna har köpt mycket rom därifrån till den Navy rom så tänker jag vi kan säga... Ja, vi kan säga Navy rom. Alltså, vi kan säga Navy rom. Men man pratar mycket Trinidad som är engelsk. Fast egentligen är det ganska spansk för att vara engelsk. Ganska spansk stil. Det är det. Det är multikolon.
Men, det är en multikolon som byggdes upp utav Trinidad var ju en engelsk koloni innan det var självständigt. Men innan det var engelsk så var det spanskt. Och det var under den spanska eran dess liv byggdes upp. Ja. Men de flesta kan kanske Trinidad från, i alla fall beroende på den brittiska stilen. Så ja. Det är för att fantasy ställer i som ett koloni. Ja. Ja. Och det var ju byggt av engelsmännen. Ja, det var det. Men det är inte koloni vi ska prata om. Det är, nej. Campanero Gran ja. Reserve. Ja. Och Campanero Gran Reserve är den första i en serie på tre olika rom. Fast den ena är en likör. Men Gran Reserve här, den är ett blend på Jamaica rom. Mest Jamaica rom. Och sen så Trinidad rom. Och det finns två olika mark i blendet här från Jamaica. Det ska sägas, L-rommen, som, alltså den rom från Jamaica, kommer från Worthy Park. Mm. Vilket är ett häftigt liten distilleri. Och vi kommer att prata mycket mer om Worthy Park. Vi kommer att prata om, ja. För den kommer ju sen. Ja, det kommer så sen. Vi kommer att känna en gång till. För men, vi som är... Ja. Ja. Tanken bakom den här rommen, det är att vi skulle vilja ha en rom som var bra och liksom åker från den spanska stilen till den brittiska stilen utan att att det skulle bli för mycket. Så den är på 40% och Trinidad rommen är där för att ge en, ska vi säga, en smooth finish, lite mer frukt, men Jamaica rommen, de har mycket kropp och kraft till profilen. Och sen Daniel kanske vill ha. Ja, Daniel. Glömmer bort här. Ja, Daniel han fick inte ha det första heller. Han är ändå med. Då måste han vara med. Det är ju det så. Som är grejen. Och sen så fanns det. Ja. Gott. Ja. Ska vi se. Men ja, så den är gjort på två olika marks från Worthy Park. Det är Worthy Park Light som är lagad i upp till runt 15 år. Och sen så är det Worthy Park Extra, VPE. Och det är där en hög extra ram, kan man säga, mark. Ja. Det är så på Jamaica att man gör många olika marks. Och marks kan man säga, det är lite liksom vi pratade om det här med light och heavy rums. Så på Jamaica och andra ställen som Guyana, där jobbar man med marks på de olika ram. Det är för att de gör väldigt, väldigt många olika sorter på ram. På Jamaica då, det är väl som olika recept kan man säga. Ja, det är ju så. Det är en bagare gör massa bröd, men har massa recept för olika typer av bröd. Här gör man rom, massa olika typer av rom, och så har man olika recept. Ja. Och en del av recepten blir ju namngädda, får namn av de som uppkom dem. Alltså, vi har ju några kända namn i den här marksvärlden kan vi säga. Ja. Vi är Plummer till exempel. Ja. Det är en marks. Wedderburn är en marks. Precis. Jag tror vi har pratat om det förrän innan. Ja, det är mycket möjligt. Så det är när man pratar om marks är det egentligen recept. Det är en recept. Ja, just. På Worthy Park då har de jobbar med fem till sju olika marks. Worthy Park Extra Light, Worthy Park Light, Worthy Park Medium, Worthy Park Heavy och Extra. Ja, det finns ganska många olika marks där. Men skillnaden är såklart att den som heter Worthy Park Extra är en hög extra rum, eller highest rum. Och det betyder bara att det är himla mycket smak i det här. Det är med en gästning på runt drygt 3 veckor. Och sen så blir det ju distillerat på en double retort pot, potpenna, eller en potstill. Och det ger mycket, mycket smak med. Och extra kan man säga, det har mycket, mycket frukt. Yes. Det kan ju vara många olika saker. Ja. Jamaican säger oftast lite här torkade frukter, tycker jag. Många gånger när man pratar att det är en högästrom så blir man rädd för att det ska vara otrevligt. Men det behöver absolut inte vara. Bara för att det är mycket smaker så blir det inte otrevligt. Utan det är mycket smaker helt enkelt. Man kan hitta. Men det är mycket de här frukter. Framför tycker jag en hel del torkade frukter. Men även kan man hitta andra lite sträva. Och så är det också vanligt för Jamaica rom att ha lite noter, aceton och banan och ananas. Och, ja.
Här kan man ju verkligen märka skillnad generellt sett på Jamaica rommen i överkant och underkant. Att i överkanten har man inte acetonerna och de här alltså oljiga, de oljiga estrarna och så säger de. Utan de ligger främst i nederkanten. Ja. På den. Och sen så förklarar du en gång, Magda. Det var ett bra sätt att säga det på. En kolonnpenne, speciellt med multikolonnpenna, då kommer smaken ligga långt fram i munnen, men på en pottställpenna så ligger den långt bakom. Ja. Så när man har ett blend på båda två så får man det bästa från båda. Absolut, ja men så är det. Så man får mycket, om man inte jobbar med en fransk kolonn då, den ligger också väldigt långt fram. Men pottställen har en tendens att ligga långt bak. Av vilken anledning vet jag inte. Om det var det att man eftersträvade det för att det var ett mycket pottstillen byggdes upp i Skottland under whiskyproduktion och att man drack mycket whisky kanske för att det var kallt på Skottland eller Irland då. Och man ville ha den här värmande känslan eller om det var bara att så blev det av pottstillen. Men de har inte den som ligger rätt långt bak och även dra lite upp i näsan med lite mentoliga drag i näsan. Några gånger. Vill du ha doftet till det här? Jag vill dofta här. Oh. Ja, här man får man ju direkt den här Jamaica rom. Ja. Alltså. Typiskt Jamaican här, det är den här lite punchiga bittermandeln som ligger. Ja. Jag får alltid här lite, inte amaretto, men man tänker att alltså det här lite mandelmassa, ja. Bittermandel. Vissa av oss kommer att ha björnklistret från skoltiden. Och det är typiskt, mycket Worthy Park har, alltså Worthy Park har de här lite mandeltonerna nästan allt i sig. Vilket jag tycker är super. Och när man går ner så kommer de här lite aceton, lite här tonerna ren. Här kan man också visa, kan man uppleva den här fruktigheten. Här kan man också uppleva den här lite, om man tänker ett Granny Smith-äpple som är lite, så här, lite, har en liten beska bitterhet i skalet. Kan man få i doften på den. Men väldigt, väldigt trevlig. Ja. Och som vi pratar om, alltså det här är en typ gateway rum från den spanska stilen till den brittiska stilen. Den är ganska mjuk. Fast ingen socker till sig alls. Men Trinidad, den kommer inte riktigt fram. Den kanske gör att den blir den lite fylligare. Lite ja, men i doften det kan man inte uppleva den. Jag skulle säga, det är Worthy Park som ligger inne i doften. Det gör, men i smaken kommer den fram. Det är helt plötsligt det här russinet. Mycket sötare. Ja. Den ger mycket vad heter det? Mjukhet. Smoothness. Ja, en smoothness. På finishen. Ja. Ja. Man får den här, alltså jag får den här riktigt så här krämig, alltså romrussinglass. Där man har den här lite krämigheten, lite sötma, mjukheten i glassen. Det Trinidad gör med russinet. Ja. Och ligger rätt långt bak. Man får nästan, den här estrarna kan också få en effekt av att värma en lite grann i bröstkorgen. Och det är fantastiskt gott det med. Det är en bra mix av det här att man vill ha Jamaicans på något sätt en kraftfullhet men ändå uppleva det en mjukhet i den som gör att man den drar den inte över stolen utan nej, exakt. Och så finns det fortfarande mycket frukt och också vanilj från fatet. Ja, absolut. Den är ju lagad upp till 15 år. Mm. Det är ju blend, men det är ju tropisk lagring på alltihopa. Ja, det är det. Ja. Nej, den är en väldigt trevlig rom som passar in i många situationer. Alltså den här hade man kunnat tagit absolut så här. Både en varm och en kall dag. Jag brukar normalt sett föredra Jamaica rom en lite kallare dagar. Men även till en dessert. Alltså det här ihop med någon form av kaka. Om det är en banankaka eller en rum cake. Eller en romrussenglass eller något sånt där. Så det, eller bananer. Alltså för den har också de här lite banantonerna tycker jag med. Den är nästan lite övermogna bananer. Ja. Jag får också mycket, men det är ju klassiskt för Worthy Park, men jag får mycket leder och tobak också. Mm, absolut. Ja. Ja, det är gott. Alltså det är en god rom. Ja, men det är det. Absolut, en trevlig. Så
vi glömde ju säga för att Sichuan eller ramen vi testar här, de finns på beställningssortimentet. Glömde vi bort att säga här på Sichuan att artikelnummer på den är 55935. Vi kan passa på sängen, det kom lite frågor i efterhand på Sichuan. Ja. Hur mycket socker är det i den? Om jag kommer ihåg rätt så är det typ 17 eller 11 gram, jag kommer inte ihåg exakt. Men det, ja. Och sen undrar Johannes vad ni har för teorier om varför det är så mycket vanilj. För alla lägger ju på bourbonfat liksom, och varför har det blivit så mycket vaniljsmak? Ja, det är en jättebra fråga, Johannes. Vi får, prata lite med Gabriella och fråga henne nästa gång vi... Varför just det är så mycket vanilj i Sichuan? Ja. Ja, för det är mycket, väldigt mycket vanilj. Mm. Men det är någon... Ja, jag ska inte kunna säga varför. Men vi får... Ja, nästa gång vi har Gabriella med. Man kan komma med teorier, men det är fortfarande en ogrundad teori. Så att, vi låter det lämna det. Ja. 19 gram, säger Johannes. Ja. 19, förlåt. Inte 18, 19. Gott. Generellt sett är ju alltså vanilj är ju en karaktäristisk ek-karaktär. Speciellt alltså, på amerikansk ek. Ja, men all ek har vanilj. Så, vanillen hittar du väl? Va? Det hittar väl vanillen? Ja. Same, same. Same. Men det är en typisk ek-karaktär. Som all ek har vanilj. Det är bara det att vi känner den inte förrän vi bränner eken. Nej. Och det är när man bränner ekfatet då, innan man har bundit ihop ett ekfat, innan man sätter på bottnarna, så bränner man eken invändigt. Och ju mer du bränner eken, ju mer vanilj får du. Och det här har all ek. Och grejen med amerikansk ek är att de älskar vanilj, så de bränner sina fat väldigt, väldigt hårt. Man brukar låta dem brinna helt enkelt invändigt. Du kallar dem många gånger för alligator. En alligatorrostning, det ser ut som ett alligatorskinn. Medan till exempel fransmän då, som inte har den här kärleken till vanilj på samma sätt, utan många gånger till och med säger att det är en negativ bismak. De har inte en tradition av att bränna sina fat, även om då den franska eken också har vanilj, om man pratar limousinjäk och sånt där. Men de bränner inte fram den tonen ifrån dem. Och det gör att man får inte lika mycket. Så att använder man bara med fat. Sen ibland har vi vissa destillerier som får hem bourbonfat och de plockar ner dem och bränner om dem en gång till för att använda dem efter det. Sen om det gör att de blir extra mycket vanilj, det vågar man inte säga på. Så att där, men man gör ju det, man plockar ner och bränner om dem, hyvlar rent, bränner om dem. Så att, ja, varför tror jag att han har extra mycket vanilj, vågar jag inte säga. Och i och med att vi har en EU-lag som förbjuder att skriva innehållsförteckning på sprit, så kan man inte heller ta reda på i den vägen. Nej. Men vi kanske kan komma tillbaka. Ja. Med det. Bra fråga. Väldigt bra fråga. Ja. Ja. Trevlig rom den här kompanjeron, ja, tycker jag. Alltså det är en trevlig vardagsrom med karaktär. Jag har glömt bort den. Alltså den är mycket bättre än jag huskar den. Mm. Jag bokar mycket grannar server hemma till cocktails och drinks och sådär. Ja. Så jag glömmer bort att testa den ibland. Mm. Så här. Och den är ändå alltså, rätt. Alltså, jag tycker många gånger så tycker jag att de kan försvinna lite grann när de är 40%iga. Att de behöver gå upp lite i alkoholen för att kicka till lite. Men den här kickar rätt bra även på 40%igt. Faktiskt. Så det tycker jag också är väldigt trevligt. Bestämt. Mm. Ja. Är vi på tredje rommen kanske? Eller har vi något mer vi ska säga om den här? Nej, för vi kommer ju prata mycket mer om Worthy Park. Jag sitter här och... Ja, du vill prata jättemycket om Worthy Park. Nej, vi ska inte prata för mycket om Worthy Park. För den kommer igen nästa gång. Eller inte nästa gång, men lite längre fram. Precis. Men vi går... Vi kan väl säga, ja, artikelnummer på den här är 85416. Men jag tänker att vi kommer att lägga upp alla artikelnummer på alla produkterna sen i på videon här. Ska vi inte göra det? Ja, det kan vi göra. Det tycker jag. Det kanske är lättast. Ja. Då är vi på nummer 3. Gott. Ja. Och då är det den som det är den i förpackningen som är nummer 3, fast det är egentligen inte det som är på den på etiketten då. Nej, förlåt. Utan vi har ju då i Slavo. Ska vi se.
Men det här är då etiketten för den nya Esclavon, kan man säga. Som är från en annan producent än den gamla Esclavon som det är i. Utan vi ska prova den gamla Esclavon som är en Solera då. Solera som kommer från Dominikanska. En producent som heter Oliver. Han heter Pedro Ramon Olivier. Vi har haft med han innan tror jag också, men det här är deras exo-variant då. Yes. Och exo, egentligen vad står exo för? Ja, men vet ju inte exakt vad det står för, men tänker det extra old. Ja, ja. Det exo ju är ganska så fascinerande att man använder exo så mycket när det står för extra old. Och det används egentligen bara av länder som inte pratar engelska. Ja. Engelsmännen själva använder inte så mycket exo. Nej. Men det här är från den gamla serien Ron Esclavo. Ja. Och det är som också står på flaskan här. Det är en Solera rom. En Solera, ja, Solera är en produktionsmetod som kommer ifrån Sverige. Ja. Men inom rom så är det inte helt samma sak. Det finns väl bara två destillerier i det här som bokar en äkta Solera lagringsmetod. Så Solera idag, man kan väl säga att en Solera, om det skulle stå en Solera 23 eller en Solera 15 eller någonting, så är det för att den äldsta rom i blended är 23 år eller 15 år. Eller ja. Och rommen här, det är en Solera på 23 år. Så äldsta komponenten i blended är 23 år. Ja. Den här rommen är gjort av Oliver & Oliver på den dominikanska fabriken. Ja. Och Oliver har en lång historia med många, många varumärk. Ja, bra. Absolut. Många stora märken, ja. Eller mer eller mindre kända. Så vi har ju några kända i Sverige. Så. Jag vet inte om vi ska säga vilka mer han har. Vi kan väl nämna ett par stora. Vi kan ju ta QRM Atlantico, då. Atlantico. QRM. Det finns ju så många. Man glömmer. Ja, det är Marti, president Marti. Ja, presidente. Ja. Så han släpper fram mycket Pedro Ramon. Ja. En färgstark herre. Mycket färgstark herre. Får man säga. Och det här var ju en av våra första varumärken i 2023. Så då var historien den att Ron Esclavo betyder ju slave Ron. Och den gång vi kom på namnet så var det för att vi började berätta om den här historien runt slavarna och hur tufft det var för dem. De betalade den högsta pris på hela det här. Och så har vi pratat mycket om the trade triangle, slave triangle. Man hämtade slavarna från Afrika, fick rom med som man sålde till USA eller Europa, så fick man med andra ting med till Afrika igen. Och så har man liksom den här slave triangle. Ja. Det är den mörka sidan vi har av rom som man får glömma bort. Den får inte glömma bort. Nej, så att den ska ju... Så det var orsaken till namnet bakom det här brand. Och sen har vi ju... Ja, det kommer vi prata om sen, för vi har den nya Esclavon med sen. Men ja, så det här har jag som en 23-årig Solera rom. Och många i Sverige tror jag känner igen Extra Cask. Den här rom som vi har gjort i den höga glassflask som är samma rom som XO här, fast bara på 65%. Ja, den har ju blivit lite av en ikon, ja, i svenska romhemmen. Och det är en väl värd, men XO har också, alltså den har också en plats, men den försvinner lite grann bakom XO Karlsken, tycker jag. Ja, tyvärr är det så, för den är faktiskt väldigt bra den här också. Alltså det Extra Cask på 65%, det är rom på steroid, alltså det är väldigt häftig rom. Och den här är gjort på 42%, så den har lite mer alkoholhalt än vanligt. Och sen ju grönt cigar. Ja. Så att det är, och Oliver då, han har ju en förkärlek till sherryfat, det måste man säga. Ja. Det används en hel del sherryfat i hans lagerhus. Och det gör att de får en viss ton utav det. Ja. Men ska vi ge en doft och smak på den? Jag tycker det. Ja.
Ja, så jag tycker direkt man känner den här sheriffart. Ja. Det är en grej som man känner igen från Oliver and Oliver väldigt, väldigt ofta på låten. Ja, ja men den har ju de här, och det här är lite spanskt över det hela. Alltså, och själv får man ändå säga att det är ju spanskt. Ja. Det är ju det. Och man har ju druckit, även om engelsmännen sen började älska sherry och bidrar mycket till sherrydrickandet och som sin tur bidrar till att man fick sherryfat i whiskylagringen på sikt. Men det är sherry är ju en spansk nationaldryck lite grann. Och sen destillation av det som blir en brandy då. Så att man har ju de här tonerna som gör den spanska rommen ganska typiskt, många gånger tycker jag. Två frågor. Sockerhalten. Ja, sockerhalten i den här är runt 35 gram. Ja. Och vågar ni säga hur många procent som är 23 år i den? Så det vet vi inte. Vi var en partnerskap med Oliver & Oliver. Alltså, vi har sagt vi vill ha en rom som har ungefär den här smaksprofil. Sen har de skickat upp olika samples till oss på olika blends. Och då har man valt det är blend. Men vi vet inte exakt. Nej, och det går nästan inte att ta reda på. För, jag menar, och det, nej, man för måste ju titta på hur Solera fungerar då, tycker jag. Först ska man titta på hur fungerar Solera. Sen måste man komma ihåg att Oliver & Oliver är inte ett distilleri, de är blenders. Ja. De köper dem från, ja, vi vet inte exakt. Nej. Det är väl en hemlighet. Så de gör de här blends och köper man, och vi har så köpt ett specifikt blend som är den här. Ja. Ja. Och Isolera, det är så enkelt förklarat, så är det som en pyramid av fat. Mm-hmm. Där rommen måste börja där uppe. Först har det flera år att bygga en solera. Och där man får då den äldsta rommen ligger längst ner och den yngsta rommen längst upp. Sen börjar man buteljera rommen och då gör man det längst ner, från faten längst ner. Man sparar en viss procent. Det finns inget fast utan det kan vara mellan 10 och 40 procent ungefär. Och sen fylls de på ifrån raden ovanför och så fylls de på ifrån raden. Så att det faller liksom våning för våning. Och du kan ju då aldrig säga vilken rom är det som väljer att rinna ner. Och hur mycket av respektive årgång väljer att rinna ner till fatet nedanför. Så man kan ju få en ungefär uppskattning på ish. Men en sån här solera kan ju vara i drift väldigt, väldigt länge. Mm. Alltså vi har i extremfall så har vi soleran i Venezuela och Santa Teresa som har varit i drift sedan 1796. Ja. Och det gör ju att alltså du får en väldigt tidsspann i ålder på det. Så det går inte att säga procentsatsen. Utan, sen kan man säga att fördelen med ett solera system om det är gjort rätt, det är den gamla rom, man pratar om det marriage, så man kan säga att smaken från den gamla rom kommer att gå ihop med den yngre rom mycket snabbare än om man skulle laga det till 23 år alltihop. Mm. Och sen är det ju så att en solera levererar en produkt väldigt snarlik som den produkten den hade från början, år ut och år in efter det. Ja. Så att bygger man en solera 1970 och får en produkt 1970 så kommer den att smaka ungefär likadant i solera 1990 eller 2010. För smakprofilen ligger kvar sen när man byggde solera i stort sett. Ja. Men den har ju de här trevliga sherrytonerna med viss form av choklad. Mycket. Lite kakao och bönor. Ganska mörka drag i sötman. Ja, mycket rosin. Ja. Även de här lite övermogna bananerna kommer in här i doften. Mm-hmm. Och såklart mycket vanilj. Ja, vaniljen finns där. Ja. Det är på något sätt kännetecknar den spanska stilen tycker jag. Alltså den finns där alltid. På gott och ont. Men den finns där. Har du smakat? Ja, det. Ja, du har det. Ja. Vi tar och smakar. Ja, vi smakar. Ja, vi smakar igen. Eller... Ja. Mm. Nej, alltså den ligger ju i mitten på tungan. Drar ut mycket på kinderna. Placeras här.
direkt kommer vätskan, alltså den vattnas i munnen på den. Det är den direkta händelsen i munnen tycker jag när man tar den. Och här ska vi kanske prata det här om den nya sockerlag. Det kan vi ta. För det är så, den gamla esklavon här tillsammans med New York så, de har mer än 20 gram socker i per liter. Mm. Och jämfört med nya EU-lag så får rom inte ha mer än 20 gram. Och det trådde i kraft i maj förra år, sista år. Förra året, ja, 20 maj. Förra året var det. 20 maj. Mm. Men de säljer slut sitt lager på de flaskorna som är på tillgänglig. Ja. För att nya produktioner får inte skriva rom på etiketten. Mm. Så vad det heter, typ spirit drink eller premium spirit drink. Ja. Många namn. Det finns lite olika i Sverige om man börjar kalla det för sprit med bas av socker och juice. Ja. Sockerrörssprit. Eller... Sockerrörssprit. Ja. Men det är en lag man kan tycka mycket om. Ja, verkligen. Jag ser ingen fördel i det. Jag tror det är nog, så är det. För min del så är det nog det sämsta som kan inträffa i romvärlden. Ja, för var det ju 100 gram. Ja. Och det var och så ska man också veta att många tycker att 40 gram är mycket socker. Absolut, det är en del socker. Men man ska veta också att i likör är minimumnivån 150 gram. 100 gram. 100 gram, ja. Så att vi har en bit upp till likören ändå. Ja. Och det som man har glömt bort är att det är den söta rom som är den som säljer mest i hela världen. Mm. Och där man införde den här lag med 20 gram, där har man inte tänkt på att göra en ny kategori till de rom som har mer än 20 gram. Så de har ingen kategori. De ligger i en gråzon. Mm. Jag tycker det mest rättvisa hade varit infört en lag på innehållsförteckning istället. Mm. Och informera om vad det har för socker. Vill folk ha en söt rom? Ge dem en söt rom. De ska förstå varför den är söt. Det är det viktiga. Förstå varför någonting är söt. Och om du inte vill ha en rom som har tillsatt socker, så ska du kunna köpa det. Precis. För det är så det ska. Det tycker jag är det, och så är det mest sunda att informera. Ja. Och så är det konstigt för man får inte skriva på etiketten hur mycket socker som finns. Man får inte skriva exakt i olika länder. Till exempel i Sverige. Där får vi inte skriva hur mycket det är. Nej, nu har man i Sverige, det kan man ska inte baktala, men i Sverige har man nu kommit med rekommendation att som producent så ska man ange hur mycket socker man har tillsatt. Ja, och så kommer det stå in på beställningssortimentet eller på Systembolagets hemsida, så kommer det stå ganska exakt hur mycket socker som finns i produkten. Mm. Nej, inte hur mycket som utan så mycket som är tillsatt. Ja, men som är tillsatt, ja. Ja. Och det kommer vara en sanning med modifikation, för har man haft kvar en del sherry i fatet, så kommer inte det vara samma sak som det man har sagt tillsammans. Nej, men så är det. Men en sak som kommer att bli intressant. Vi kan prata länge som helst. Ah. Ja, det är ju att hela den här med att skriva solera kommer ju gå bort nu också. För det får man heller inte göra med. Nej. Nej. Så ja, så många som känner till Ronny Sklavo vet ju att vi har skiftat. Vi bokar inte Oliver & Oliver med. Vi kör nu med ett annat distilleri på den dominikanska republiken, så den kommer vi testa sen. Men i alla fall så är det bara för att säga att det finns fortfarande flaskor kvar i den här, men när den tar slut så kommer det inte finnas mer Ronny Sklavo. Så här, gillar man det här, vilket jag förstår man gör, så ska man nog passa på. Ja, jag tror om man vill ha den här sötman, men ändå en fyllighet i smaken. Ja. Men det är om man vill ha den här lite sötare till en dessert eller någonting sånt här, eller cigarr om man gillar det, eller vad man Ja. Mm. Så, finns det någon fråga runt Ronny Sklavo eller XO heter det? Eller i stora hela? Om vi har betat av dem som har kommit in. Någon undrar över det här med att det finns två kit att köpa på Systembolaget. Ja. Det är för att denna La Experiencia del Caribe är vår tredje webbprövning. Och första webbprövningen blev gjort för, det är väl snart ett år sedan? Nej, i september. Var det i september? Ja, förlåt. Ja, tror jag det var. Och så har vi kört en prövning i... Eller? Det var den 8 januari. Var det? Ja, det var september, förlåt. Och så körte vi den 8 januari.
Ja. Det var tillsammans med Henke härifrån baren. Ja, det här var den tredje. Det är tredje. Ja. Så på de här paketen kan man säga då. Så, och det ska stå även i beställningssortimentet. Det står på beställningssortimentet. Så ska det stå vilket, om det är provningskit 1, 2 eller 3. Ja. 1 finns inte, för den, är slut. Den är slut. Ja. Medan 2 och 3 finns fortfarande. Man kan ju fortfarande gå in och kolla på den provningen på nätet. För vi inspelar ju provningen, så den kommer ligga kvar på både YouTube och på Hotell Avernas Facebook-sida. Så man går in och köper de andra kits, så kan man kolla med på den inspelning som finns. Ja. Ja. Så det är därför det finns lite olika. Och vi kommer att prata mer om det sen. Men nästa provning är på gång också. Ja, vi kommer ju en fyra. Jag kommer en fyra. Ja, det kommer en fyra. Ja. Och den, ja, den, det är väl satt. Men vi kan ju ta, vi tar det lite längre. Det tar vi sen. Ja. Ja. Det var tre rom. Mm. Så ska vi ta en liten paus? Vi tar en liten bensträckare. Vi behöver inte ta så lång bensträckare. Ja. För ni har inte suttit så länge och inte vi heller. Men ska vi ta 5 minuter? 5 minuter. Så kan vi köra igång. Nu är hon typ 1 minut över. Ja. Så vi tar igång. 5 minuter. Så ses vi om 5 minuter. Om 5 minuter? Ja. Ja. Gott. Ja. Gott. Strax tillbaka. Strax tillbaka.
Hej igen. Nu är det tråkiga. Ja. Han sov en stund. Precis. Ja. Ja. Och jag var tillbaka också då för att, den här cliffhangen vi pratade om som vi fick en liten försmak på i pausen där. Och det är som sagt Havana Rum Day som vi körde första gången 2019. Och det är Henke då som var på förra provningen. Det är hans lilla skötebank, man säger, han som drar ihop det och samlar utställare och musiker. En riktig höjdare. Och, ja, det blev otroligt lyckat. Och nu har vi fått ställa in det 2 år i rad på grund av pandemin som mycket annat. Så att nu är vi supertaggade på att göra det igen. Så 28 maj en lördag. Ja. När vädret här ute på baksidan, här det vi ser bakom. Precis. Här kommer det att ske. Av utställare. Ja, och det har varit en otrolig respons, har jag förstått, på utställarna. Verkligen. Så att det kan bli riktigt, riktigt bra. Har vi någon siffra ungefär hur många utställare du tror? Henrik är i London nu och jag skulle fått siffran innan, men vi missade det. Så det är mer än vad det var förra gången. och det var många förra gången. Ja, alltså det var många förra gången. Vi får inte plats med hur många som helst. Nej, eller så, det så. Finns ju en begränsning. Precis. Ja. Så nästa vecka så släpper vi biljetterna. Så här fina de. De kommer man kunna köpa i vår webbshop om man inte har vägarna förbi. Mm. Där kommer vi även sälja, för i år har vi lagt till att vi ska ha några småprovningar också. Så 4-5 småprovningar kommer det vara som man också kan köpa platser till. Det kostar 300 kronor. Och då får man ett sånt här fint Havana-glas att prova med. Och man får 200 såna här Havana-pengar att köpa dem för. Så att, det kostar nästan ingenting. Nej, det är stort sett gratis. Ja. Ja. Och det är alltid sol på västkusten. Alltid sol. Ja. Mm. Speciellt på slutet av den här. Så att, nej, och vi kommer vara här alla vi alla kommer vara här. Jag vet att... Och vi hoppas ni. Jag hoppas att ni också kommer med. Men jag vet att det är ett underbart sätt att träffa eller de som jobbar inom RAM i Sverige. Ja. Så jag skulle starkt rekommendera att komma hit och spendera en bra dag i Romens namn. Och sen kan man, och sen kan man säga, för ni kan inte ta in hur många som helst. Nej. Nej. Så vi har 350 biljetter har vi tryckt och det tror jag vi kommer att sälja. Så det kan man ju med sig. Om man ska hit så kanske man inte ska vänta till sista dagen och köpa en biljett. Precis. För 350 personer. Ja. Det är 350 personer. Ja, och det är mycket folk. Det är mycket folk här, men det är ändå inte så mycket folk i det hela. Så, att, så förutom rom så är det musik och det är grillas och kanske en Hemingway bullride igen som vi hade förra året. Ja. Så det hoppas vi ser det där. En supertrevlig. Ja, jag har hört. Vad är det för tider ska vi säga? Vad är det för tider på den? 12 till 17 på lördagen. Så att man kan ändå liksom köra det här och sen ha en god kväll. Ja, absolut. Det är en bra start på kvällen. Mm. Och jag vet från hemliga killar, vem säger, att de som lyssnar med på Ramradion, att Lars och Ramraden Robert, att de skulle komma hit också. Mm. Jag kör lite bra grejer på Ramradion. Mm. Ja, det blir cool. Det blir jäkligt cool. Ja, det är en fantastiskt trevlig dag som många har sett fram emot sen den var sist. Ja. Så det blir så kul att den kan bli av i år. Hoppas ni kommer. Ja. Och hoppas ni får en plats om ni vill komma. Också det. Nu lämnar jag Greger. Ja, men gott. Men tack Daniel. Ja. Vi flyttar in så här igen. Så ni ser oss. Gott. Och ja, vi går väl direkt på den fjärde rommen. Vi går direkt till fjärde rommen. Vi behöver berätta mer så här innan. Nej, det är det väl inte. Nej, jag tror inte. Jag tänker vi kör på. Ja, vi kör på. Vi kör på. Ja. Nummer 4 då. Det är då. Ja, fjärrom. Fjärrom. Kristoval. Ja, ja, de som hade med på vår webbprövning tidigare. Ni har upplevt de Cristobal som finns, Pinta och Ninja. Sen så är det ju så att i Cristobal-serien så har vi Santa Maria också. Santa Maria är Cristobals limiterad buteljering. Ja. Ja. Det som är häftigt med Santa Maria det är att det är alltid 12 år gammal rom som ligger base till de här limited editions. Och det talar om tropisk. Per, skulle du inte kunna förklara lite vad skillnaden är på tropisk och kontinental lagring? Alltså det är ju din grej liksom. Ja, men lagring är det en grej.
som man gör för att utveckla en produkt, kan man säga. Många gånger använder man ju lagring grund och botten. Dels för att utveckla, men också kanske att förvandla en dålig karaktär till någonting bra, kan man också säga. Men det vi pratar om nu, kontinental kontra tropisk lagring. Många vet ju om det här, men för er som inte då, det är att när man pratar kontinental lagring så blir det väl, då jämför man väldigt ofta med den lagring som vi i Sverige är vana med, och det är whiskylagring. Och när vi har hållit på med whisky så har man lärt sig att man behöver ha en viss ålder för att få en viss karaktär och allt det här. När vi sen då går över till rom som vi håller på med, så lagrar man den här rommen i Karibien istället. Och där har man ju märkt, vetat från början, att det var ett helt annat klimat. Sen har man ju då lärt sig att det här klimatet påverkar ganska mycket lagring. Mm. Både smakmässigt, doftmässigt. Men absolut. Och den tydligaste delen är egentligen avdunstningen då, kan vi säga. För det är absolut. Väl det som är lättast att mäta i det hela. Ja. Och man har ju lärt sig från whiskyvärlden som vi är med, bekväma med, att man i det här med volymen då, så mäter man, och då får man mäta hur mycket man har fyller ett fat med, och sen mäter man hur mycket man har kvar efter man har lagrat, och så har man då kommit fram till att man har en avdunstning. Och i Skottland så har man valt att kalla det till English Share. Och den här avdunstningen har man kommit fram till, den ligger på ungefär 2%. Det stämmer inte på hela Skottland. Vi ligger uppe på Orkneyöarna där vi har Highland Park, så ligger man normalt strax under 1% i avdunstning. Men man ligger där i spannet då mellan 2% till strax under 1%. När man börjar mäta det här då i lagring i Karibien, så märker man ganska snabbt att det här stämde inte alls. Utan här var det en helt annan grej. Och idag strävar väl de flesta destillerier efter ett drömmått då som ligger på 8% avdunstning per fat och år. Men det kan också ligga på 20, 30, 40% avdunstning. Så att vi kan ha en väldigt, väldigt hög avdunstning här. Så det gör att det går inte att lagra dem lika länge. Nej, jag skulle säga i genomsnitt det är väl typ 12% per år. Ja. Beroende på vad i Karibien eller vad i tropen. Precis. Men ja. Ja. Man strävar mot 8. En del kommer ner på 8. Och sen har vi några som kan gå under 8. Men då Cipotent till exempel har 6, ungefär 6% per år. Men det kan man göra många gånger. Det vanligaste är att man går upp på höjd. Går upp på höga höjder. Jobbar i ett kallare klimat i landet, om det landet har ett kallare klimat. Det är inte alla länder som har ett kallare klimat. Så att man har normalt en avdunstning som ligger mycket, mycket högre och gör att man inte kan lagra. Sen har vi smakmässigt, så säger de flesta här att man behöver inte lagra smakmässigt, för att även värmen påverkar smaken snabbare än ett svalare klimat. Så att många, mina vänner, så många producenter säger att egentligen 8 är ett maximaltal för många produkter, vilket de tycker är väldigt bra. Sen klarar den att lagras längre, men man kan inte lagra lika länge som en whisky kan lagras och få kvar lika mycket. Nej. Det var ganska utsvävande, men var väl ungefär det vi skulle berätta, eller? Ja, jag tänker det. Ja. jag märker när jag lagrar att vi har en avdunstning. Jag har en avdunstning som ligger någonstans med 1,5-2,5%. Sen har man också någonting som man inte har så mycket i bourbonfat, så de är normalt använda dem. Jag jobbar med nya fat. Mm. Och nya fat går ju också upp i vikt. Jag jobbar främst med 40 liters fat som man kan ju köpa privata fat hos mig, precis som man kan göra hos whiskyproducenter, kan man köpa ett 40 liters fat. Och ett 40 liters fat går upp i vikt med ungefär 1 kilo per år. Så den tar åt sig lite drygt 1 liter per år, tar ett fat åt sig hos mig då, när vi jobbar med nya fat. Det har vi inte riktigt på bourbonfaten, för de måste använda en period. Så, men det är väl lagringen i sig man ska bara tänka på. Nettopp som Per pratade om här, det är att lagring i tropisk klimat ger mycket mer smak. Det gör det. Ja. Det ger mycket mer och smak. Det tycker jag man känner igen direkt i den här serien som heter Santa Maria. Mm. Sist pratade vi också om Ron Cristobal-serien. Den är gjord på Alcoholes Finos Dominicanos
på den Dominikanska republiken, eller också kallat AFD. AFD är ganska speciellt, för de är nästan ett single state. De har egna sockerrörsfälter, men de gör inte socker. De gör inte rörsocker. Så de brukar färsk juice till all destillation. Men destilleriet blev byggt för det var typ snart 11-12 år sedan. Så för det brukade de ett annat destilleri. Och där brukade de meläs. Så all rom, just nu i alla fall, all rom som är mer än 11 år, det är gjort på 100% meläs, medan yngre rom är gjort på juice. Och det är lite intressant. För det är inte vanligt inom den spanska. Nej, det är inte så vanligt rom. I den kategorin av rom. Eller och det är ju faktiskt en av de tre partnerna i AFD, det är Barcelo. Mm. Och Barcelo gör nu rom bara på färsk sockerrörsjuice, vilket är häftigt. Ja. Men ramen är... Nu ska man inte förknippa det med agrikol som kanske är mest känd. För en agrikol och en sockerrörsjuice, det är ändå två olika saker. Men basen totalt. Är... Ja. Men ja, så den ramen här, den är ett blend på där en gamla stock är 12 år i rom. Sen har vi köpt hem ramen till Danmark. Och så har vi tagit ut den från fatet och lämnar över i gamla muskotellfat. Mm. De är ganska stora, de här muskotellfat. Det är fransk ek, men de är blivit köpt och skickat, eller skickat till Portugal. Var man gör muskotell. Och muskotell kan man väl säga, det är en dessertvin. Det är en dessertvin. Ja. Det är det. Så den är ganska söt. Ja. Men rommen som är vår basrom, den här 12-åriga dominikanska rom. Den har mycket, mycket eggsmak. Alltså den har väldigt mycket ägg, leder, tobak, tannin. Också ganska mycket vanilj, men inte på samma sätt som de vi har prövat tidigare. Nej. Och sen så tycker jag också att det är väldigt, väldigt mycket brandkola. Alltså brandkaramell. Ja, brandkaramell, kola. Alltså nötig tycker jag. Den alltså jag får också lite, den här, lite hintar, kokos, kokosnöt, toner. Men, precis. Som kännetecknar det här, så det tycker jag. Men vi ska väl dofta på det här. Den här muscatel finish, den är bulteljär på 44%. Så den har lite mer smak, lite mer kraft. Det märker man också. Många spanska romer är väldigt mjuka när man går i nederkanten på dem. Men den här är inte så som en jamaikarom. Men den har en effekt i nederkanten. Den sticker till. Den har de här lite, nästan till lite otrevliga tonerna. Alltså som river till i nederkanten på det. Ja, alltså det här, den här, vad säger man, wood spice, kan man säga. Alltså det här tannin och ek smak, den är väldigt kraftig på det här. Och sen ihop med så här lite ceder, lite muskot eller här lite nötigt. Och så känner man alltså det här muskotell. Det sitter i bakgrunden. Ja, vad säger man på svenska? Vinositet. Ja, det kan man säga. Eller så vinös. Vinös, ja. Vinösa dofter. Ja, den har mycket, alltid från som väcker till näsan lite grann, som mjuknar näsan lite grann och det här. Alltså den har mycket, mycket smak i det här. Ja. Och den är sötet såklart. Det kanske ni känner direkt. Men det är också på runt 17 eller 18 gram här. Så under de 20 gram i alla fall. Jag vet att den här ligger lite längre bak för att vara en spanjor. Fast inte så långt bak som en engelsman då. Nej, men den fyller ganska mycket. Den fyller ganska mycket. Ja. Oj, jag gillar det här. Men det är en trevlig rom. Alltså den har ju... Och det är ju en limiterad. Ja, det är limiterad. Där finns, jag tror det var, skrivit ner här någonstans. Och 1770 flaskor totalt. Och då fick vi 294 flaskor till Sverige. Så inte så mycket. Nej. Jag får allt de här, och det får jag mycket i de här, ifrån AFD, de här lite kokostonerna, lite kokosnöt, kokoschoklad, toner. I den. Ja. Sen kommer russinen. Det här är också en bra dessertrom, alltså som tål mycket. Man kan ha en ganska smakrik dessertrom. Dessert. Den kommer rommen kommer klara den, tycker jag ändå. Ska jag se. Jag tänker att den
Becca Tomasell eller någonting. Mm. Kraftig chokladkaka. Mm. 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 Sen russinen kommer ju, de här lite druvigheterna kommer, ja, i eftersmaken. De tycker att smaken hänger kvar länge. Ja, ja, den ligger också kvar länge. Alltså, de här lite chokladiga kokostorna kommer i början och sen kommer, går den över och blir den här druvigheten. Ja. Alltså 20 månader på Muscatel Cask, och mm, jag tycker man känner direkt det är fransk ek. Mm. Mycket mer tannin. Ja. Ja. Ja, det är för att de franska eken, även om den har vaniljen som man valt, då bränner man sällan fram vaniljen. Så den får ju inte vaniljtonen på det sättet. Och det här kan jag, när jag jobbar med svensk ek, så jobbar jag med olika rostningsgrader. Och man märker otrolig skillnad om man tar ett fat som är väldigt lättrostad, där man inte alls har dragit fram vaniljen, eller ett hårt rostat, eller ett kolat då, som har brunnit, som är ett bourbonrostat då. Där får man oftast vanilj, men också en kryddighet kommer det. Och här har vi de här lite mer, inte fullt så rostade faten. Mm. Ja, jag tycker det är så väldigt intressant det här med hur olika typer av ek, de påverkar smaken. Mm. För det är jättestor skillnad. Ja. Mm. Vill vi ta en fråga och testa den nya funktionen? Ja. Vi har kommit på en ny funktion. Ja. Jag är inte den som sköter tekniken. Det är kanske de som känner mig vet om att jag inte är teknik. Men de här har kommit på en ny. Leif frågar här. Hur kan man som konsument hitta liknande smaker när man har en inriktning som man tycker om? Finns det någon terminologi som man kan lära sig som gäller? Ja. Man hade önskat att man kunde säga, ja, det är en väldigt bra fråga. Man hade önskat att det kunde finnas en terminologi i det hela. Jag är tyvärr rädd för att inte göra det riktigt. För att rom är lite för outforskat och lite för outbildat. Det finns några nya apps som försöker jobba lite med det här. Jag tror den heter RumX. En av de apps där man lägger in smaksprofilerna på olika rom och så försöker man göra en sammanställning av dem och liksom identifiera olika länder och regioner och så där på vad kan man säga den klassiska romprofil därifrån. Nu vet jag Johannes Oskarsson kollar med här ikväll. Johannes, vet du någonting om det här så får du skriva det in på chatten här. Men ja, RomX, ja, skulle jag tänka mig, de jobbar på det här. Det kanske är, ja, jag är som sagt, jag är extremt dålig på. Jag skulle säga tidigare har vi ju bara pratat om man gillar den spanska stilen, brittiska stilen eller franska stilen. Ja. Och sen ska man så hitta. Sen finns det i sin stil finns det, ja, också precis, variation. Så det är också det, för att när vi pratar om de här tre olika stilar, det är ju inte helt rätt att prata om bara dem, för det, ja, det finns många. Nej, det finns mycket. Och, men ja, det jag upplever är att vi har en för dålig terminologi. Alltså, den är inte utbildad. När vi har hållit på med vin så har vi hållit på med vin väldigt, väldigt länge. Och vi har skolor som utbildar folk i viner. Vi har importörer som utbildar folk i viner och utbildar dem att säga rätt ord för att förklara rätt sak så att vi ska förstå vad produkten innebär då. Och mycket även i whisky och många andra spritsorter med rom. Jag menar, ta ett år tillbaka så var det inte ens officiellt att det fanns socker i rom. Om vi tittar på Systembolaget då, även fast vi visste i marknaden rätt länge att det har funnits socker rom, men det har inte det har ingenting som informerats riktigt från, och det är en ganska stor del i sig, och då finns det inte heller en kunskap på Systembolaget tycker jag att beskriva terminologin i den, så det är svårt att få fram vad man kan förvänta sig av rom tycker jag. Ja, vad säger du Daniel? Ja, nej, jag skulle också gå ner till liksom de här olika. Johannes svarar, jag lägger ut hans svar som kan ni lägga ut en stund så kan man läsa det. Sen är det roligt med att det kommer sådana här appar. Jag är otroligt dålig på appar. Men då har jag så. Så här svarar Johannes. Ja. Kan du läsa? Ja, det kan jag. Inte riktigt. Det
det kan skilja väldigt mycket. Uppdelat i franska, spanska, engelska blir kast. Ursprungsländer kan stämma delvis, men skiljer sig ändå väldigt mycket. Så att, nej, ja, precis. Det är väl ungefär det vi försökte säga också. Ja. Jag tycker det här med ursprungs, alltså det här spansk, fransk, engelsk. Man ska ha med den i grunden. Sen idag blir det alltid, när rom växer som det gör, så ska man, alltså det är ungefär som japansk blir fusion och allt det här. Alltså det finns alltid fusions i det hela som gör att det ställer till det. Plus att vi inte alltid är öppna med vad som är i flaskan heller, som gör också att det ställer till det lite grann. Mm. Vissa länder och öar har haft dubbla nationaliteter, vissa ställer till det ibland. Så därför så blir det ju många variabler som gör att det inte alltid riktigt stämmer in. Ja. Men man ska ändå vara medveten om dem och känna till dem. Och ha med dem i beräkningen. För det ger någonstans någon form av grund att stå på. Tycker jag. Ja, alltså man ska veta att pizza är från Italien. Sen kan en pizza smaka hur som helst. Men lite så. Ja. Nu är vi på fjärde. Femte då. Femte, ja, jag tänker då, men... vi ska köpa. Vi går ju bra i tiden. Vi som alltid väldigt snabba av oss. Gott. Ja. Nästa rom. Ja. Oj, det är ett bra ljud. Det är ett bra ljud. Daniel? Nu är det Esclavo igen då. Nu är det Esclavo igen. Ja, nu är det Esclavo igen. Fast nu är det då en annan producent. Som vi egentligen precis provade, fast i en annan tappning. Men ja. Lite grann kan man säga ett annat mark. Ja. Om vi nu ska prata mark över det här. Vilket man kan göra, fast det kanske inte används allmänt så. Nej. Men. Vi är tillbaka till Ron Esclavo. Och det här är den nya Ron Esclavo som kommer ifrån AFD. Alltså Alcoholes Finos Dominicanos. Och det var vi gjorde det här skift för drygt 2 år sedan. För det där. Runt 2 år sedan. Och skiftet blev gjort hos Alcoholes Finos Dominicanos. Då har vi mycket, mycket mer transparens på vad som händer i romproduktionen. Ja, men jag tittar på den. Du har satt en label, så när du sätter den bakom labeln så syns den inte. Så oj, förlåt. Framför labeln. Ja, men så är det. Ja. bra spot inte. Men gott. Ja. Så vi kör nu Ron Esclavo från Alcoholes Finos Dominicanos som gör rom på sockerbärsjuice. Och det här är ett bra exempel på det. Vi introducerade den här rommen till Sverige som det första marknaden som fick den här. Det här det är Ron Esclavo Gran Reserva Overproof. Och utan vi ska prata för mycket om det här med overproof och vad som betyder, för jag vet ju, Hennes och jag, vi har en liten diskussion på det här, men overproof är ett namn som man ger. Det är för att den amerikanska proof, då, om man säger 100 proof, så betyder det 50% ABV. Och overproof, det är nästan allihopa som är över 100 proof. Och sen så kan man prata om overproof jämfört med den brittiska Navy rum som... Ja, Johannes, ja, vi diskuterar lite ibland om det är 54,5 eller om det är 57,15 eller vad som finns. Men denna flaska här är i alla fall buteljerad på 57,5%. Den är ganska hög i alkoholhalt. Och konceptet bakom den här rom är lite i stil med det som vi har gjort med den gamla Ron Esclavo XO Cask. Så vi tänkte att okej, vi har Gran Reserva rommen som är blend, eller inte, ja, det är blend på 4 och 6 år i gamla rom. Man får ju inte köra ett solerat system på den Dominikanska republiken. Så då får man göra ett fast blend, liksom, eller på fast årgång. Och den vanliga Gran Reserva är på 4 och 6 år. Och sen så tänkte vi, okej, nu försöker vi att göra samma koncept som på XO Cask. Så vi har potentiellt samma rom, samma blend, bara på 57,5%. Och det är ju en liten smaksexplosion, kan man säga. Mm. Det är ju, smaken sitter ju mycket i alkoholhaltet. Så ju mer man lattar ner, som du pratade om tidigare, ju mindre smak kommer det vara. Mm. Ja, så det här det är en liten... Ja, men det här är lite grann som... Ibland kan man, på vissa rom som har mycket smak, kan man gå ner i alkohol ändå få fram smak. Och ibland kan man addera alkoholen för att lyfta upp smaken. Ja.
Christer frågar om att tillsätta vatten när man får en sån här stark rom. Ja, absolut får man tillsätta vatten. Ja. Absolut. Sen ska man ju vara medveten om, tycker jag ibland. Det här är så här, man ska absolut, man ska prova sig fram vad man tycker. Sen kan man i vissa fall, när man tillsätter lite vatten, uppleva den vattnig. Mm-hmm. Och det kan det vara så, för att vatten, vi tillsätter väldigt ofta vatten i whisky, och vatten i whisky har nästan exakt samma viskositet, så att vatten och whisky går ihop på en gång. Rom har inte samma viskositet, utan den är tjockare än vatten. Och det gör att tillsätter man vatten så ska man vara medveten om att i vissa fall så kommer den att skikta sig. Och då måste man ge den tid för att den ska gå ihop. Ja. Apropå tid. Vi vet att just den här overproof, det är bra att lämna den i glaset i typ 20 minuter. Så de som har skänkt upp de här romerna i bra tid. Ni ska inte ha någonting där. Men om man har skänkt upp det här direkt, så kanske man känner lite acetonnoter. De går bort efter typ 10-20 minuter. Ja, alltså jag tycker ibland man kan prova det. Jag rekommenderar det väldigt ofta till mina fatägare som kommer. När vi pratar om det här, ge dem tid. För man pratar alltid om att lufta ett vin. Men man pratar aldrig om att lufta en sprit. Någon gång gör det, tycker jag, och se om ni gillar det. Ta för er och säg så här: ikväll efter jag äter mat ska jag ta en rom, kanske en starkare rom. Låt den då hälla komma i glaset redan till varmrätten. Mm-hmm. Så innan ni börjar äta häller ni upp den, och så låter den stå i glaset medan ni äter, för att då, och sen kan man bedöma den och dofta på den under tiden som man äter. Men jag inte, smakar den inte, utan bara låt den stå och dofta, och sen när ni har ätit färdigt, då är den klar. Ja. Tycker ni inte om det, gör det inte igen. Tycker ni om det, gör det till en ritual. Det blir en skön uppbyggande känsla och stämning för att se fram emot efter maten. Och visst, man är riktigt nördig, så kan man också köpa de här glasslåg som man kan lämna på glasset. Ja. Och det är gott. Ja. Det funkar också. Ja. Men det var, ja, men så att om man tillsätter vatten, prova er fram. Tycker ni att det är gott, fortsätt göra det. Tycker ni att det var vattnigt, ge den tid. Låt den gå ihop. Ge den en timme. Och låt den gå ihop. Ge den 20 minuter. Testa den. För det är den effekten vi ibland får. Allra helst om man väljer en rom som har tillsatt socker. För då kommer sockret göra att rommen är ännu tjockare. Och du kan till och med i vissa fall se hur den skiktar sig. Så du måste ge den tid. Om du får bedöma det, tycker jag. Ja. Har vi nämnt sockerhalten? Nej. Jag kommer inte ihåg exakt vad sockerhalten är. Men det är ganska högt. Jag tror det är typ 40%. Ja, 40 gram. Den är lättare. Och alkoholen gör ju att, alltså, dofterna får man de här lite, alltså, nästan lite mineral, mentol dofter, tycker jag, i den här. Men det som är cool med den här, det är att den är gjort på 100% juice och inte någon meläs alls. Nej. Sen den är distillerad på en multikolon, eller det är en femkolonpanna. Ja, det är det. Så det är inte en multikolon på det sättet, men ganska effektiv kolonpanna. Mm. Tror den går ihop ganska högt i alkoholen på den här också? Ja. Ja. Ja, det är ganska cool med alkoholus. Finns de amerikaner. De har börjat att testa att göra hög extra rom på kolonpannen. Och sen har de börjat installera en potstillpanna också. Mm. Det blir väldigt häftigt att testa hur det blir. Ja. Men det är en bra kick i den. Alltså, ja, det är en bra kick. Mycket smak. För att vara den, alltså, en unghet i rommen. Ja. Så har det mycket smaker, och alkoholen hjälper ju till att lyfta upp de smaker som finns. Kom ihåg, det är bara 4-6 år gammal rom här. Mm. Ja. Så det, och den kan man ju också, de går ju upp kanske då strax över 90-94% i destillationen på det här. Ja. Och sen går de ner, jag har inte ett exakt tal, men jag tror de lägger sig ungefär på 70% i fatlagringen sen. Ja, typ 65-70%. Ja. Romerna vi får hem när de är runt 12 år, så ligger de oftast runt 63-64% i det här. Ja. Men alltså, det här är en rom som är,
gör så bra som den är. Alltså det, vi har provat, haft den här med förut och vi har provat den och den. Den jag kan många gånger uppskatta de här unga rommorna som är lite pigga, lite alerta. Inte 100% alltså i smaknoten, men det gör någonting som gör den lite intressant. Många gånger är det här som kan göra det lite ogott, gör den gott. Och samtidigt så är den ju mjuk rom. Mm. Ja, jag tycker att den är ganska prisvärd. Det är bara 399 på bolaget. Det är inte farligt. Li skriver en av Systembolagets mest prisvärda rom. Ja, men tack Li. Mm. Ja, men jag vet att många som gillar den. Den var väldigt populär på mässan i Malmö. Ja. Och den har ju mycket, alltså den här lite chokladiga tonerna. Ja. Kakaobönor, choklad. Mm. Inte så mycket kokos som normalt EFD alltså, brukar ha. De brukar ha, tycker alltid mer. Men det kanske kommer med efter lite mer lagring. Efter med lite mer lagring så kommer nog de här lite kokostonerna fram. Den har ju lite mer den här krämigheten. Ja. I stolen. Ja. Ja, men gott i alla fall. Mm. Lite viol. Mm-hmm. Violtabletter. Violblommor. Jag har också lite grann mentol. Mm. Ja, men det har den. Och jag vet inte om det är alkoholen som gör att den får, att den får den här lite mentoliga. För den går upp lite i näsan. Mm-hmm. Ligger rätt högt upp i gommen. Ja. Ja. Mm. Men det kanske är dags för sista rom då? Är det kvällens sista rom? Har vi kommit dit? Eller är det någon som är redan förbi kvällens sista rom och har tröttnat på och väntar på oss? Då ber vi om ursäkt. Men vi är väl på den sista för kvällen. Och nu är vi på Jamaica. Ja. Worthy Park. Och den här rommen är, man kan väl säga, den är ganska speciell. Inte bara för att den kommer in i ett litet flask, vilket är en stor bonus. Och den är ganska ny. Ja, den är ganska ny. Den är inte med på marknaden så länge. Det är väl två år också. 1-2 år. Men den här rommen är, som ni säger, ganska svart eller ganska mörk. Och det är inte för att den är lagrad. Det är för att den har fått tillsatt karamellfärg. Eller E150. Och vad ska vi säga? Det här är Worthy Parks. Hur säger man? Förtolkning? Vad sa du nu? Ja, förtolkning. Förtolkning? Ja. Worthy Parks tolkning, version. Tolkning, ska man säga. Ja, tolkning, eller version. Eller, är den brittiska Navy rom? Ja. Och första namn på den här var faktiskt också Gunpowder Proof. Men tyvärr var det en brand som har ett namn eller produkt som heter Gunpowder Proof. Så de fick inte skriva det på etiketten. Och sen så pratade Alexander Kong som är från Worthy Park, pratade ihop med Joshua från 1423. Och Joshua kom på förslaget med att säga varför inte kalla den 109. Igen för att göra den här kopplingen till proofen. Så 109 är såklart 54,5% ABV. Ja. Mm. Rommen är gjort specifikt till drinks och cocktails. Och om ni redan nu har testat den så är vi de som inte är vänner och dricker Jamaica rom och speciellt högester Jamaica rom. Mm. Ni kommer kanske bli lite förvånade här. Men jag tycker själv att den är faktiskt ganska okej som sipping rom. Mm. Det har väldigt mycket smak, den är ganska ung så det är inte, man får inte den här gamla lagringssätt. Alltså den är ju gjort till speciellt ticketanker och sådär. Ska vi hälla upp lite grann? Ja, det får vi göra. Vi sitter här och pratar. Ja. Så kan man ju ändå ge den tiden i glaset och få ska vi säga. Så det har ju varit det här med tiki, du nämnde tiki va? Ja. Tiki-drinkar har ju varit en lång period, alltså det går upp och ner med tiki-drinkar. Mm-hmm. 15 år sedan så var tiki-drinkar rätt stort. Ja. Sen har det svalnat lite grann.
Och nu kommer tiken in kan det komma upp igen. Och vill man, alltså, jag vet inte hur aktiv hon är, men vi har ju en lite av en tikgudinna i Sverige. Eller har haft i alla fall. Ja, Helena Tiare. Helena Tiare med ja. Mountain of Crushed Ice. Och jag vet inte hur aktiv hon är nu längre. Jag hoppas att hon fortfarande är lika aktiv som hon har varit. Nej, tyvärr inte. Hon har fått diabetes, tror jag. Ja. Så hon får inte. Men jag hoppas att hennes Mountain of Crushed Ice finns den kvar. Så att den kan man hitta mycket inspiration till tiki. Ja, bra recept då. Bra recept på tiki. Så att det är lite. Och inte förglömma att nu var Helena Tiare inte postar så mycket mer. Så har vi ju tiki-verket från Johannes Oskarsson. Och henne har olika bra cocktails med det här. Det är ju superroligt. Ja, och då går vi in och kollar tiki-verket också. Ja, det är värt att gå in och kolla med det. Absolut. Så att 109 är ett nytt produkt från Worthy Park. Som är gjort för att liksom imitera den här brittiska Navy-stilen på dem. Och traditionen här i världen, att British Navy rom kommer ifrån speciellt Guyana, men också Barbados och Trinidad och kanske inte San Lucia, men inte så mycket. Inte så mycket där. Men i alla fall så har de köpt många rom från de kolonierna de har haft. Ja. Och speciellt Guyana och Caroni också. Mm. Så det är väldigt kraftig rom, hög alkoholhalt och så det. Och så tänkte World Park, vi ska köra en brittisk Navy Rom-stil här. Mm. Och jag tänker att man gör ett bra jobb. Mm. Den är gjort på jag tror det är två eller tre olika marks. Mm. Och det är så Worthy Park Extra som är olagad. Och så har de Worthy Park Light för det väl, som är lagrad i upp till 3 år på ex-bourbon casks i på Jamaica. Och det man ser att det här blend har tillsatt mycket karamellfärg. Färgen, vanligtvis skulle man säga att karamellfärg inte ger någon smak, men med tillräckligt mycket tillsättning som här så får man lite grann brant karamell. Ja. Den är lite bitterhet. Mm. Ja. Det här är inget tillsatt socker? Nej, inte alls. För det är förbjudet? Ja, man får inte tillsätta socker på Jamaica. Det... Om man inte anger det då? Men du får inte skriva om. Nej, men till exempel som en känd produkt som heter Captain Morgan som är Jamaica. Det är ju en spiced. Det är en spiced rum. Då får det vara en spiced rum. Och själv, om de jag tror också Captain Morgan gör en rum som inte är spiced, men det står det bara spirit drink eller premium spirit drink. Ja. Så att det här får man inte tillsätta helt enkelt. Nej. Men 100% pot still. Det är på Melas som de Worthy Park ett single estate som gör allt själv, egna sågrörsfält, egen rörsockerproduktion, egen Melas, och så byggde de den här väldigt stora flott double pot still panna i 2000. De började och byggde den i 2004 och så var den klar i 2005, och sen har de destillerat dem. Ja, det är häftigt. Väldigt bra rom också, de experimenterar mycket. Så det är verkligen cool. Men ja, så den här ramen här är alltså gjort specifikt till cocktails. Och ska vi dofta det här? Akta er, för det är väldigt, väldigt mycket smak och doft i det här. Ja, det är det. Det är ju, alltså det här är ju alltid från Jamaicans typiska, alltså de här torkade frukterna som jag pratade om till. Här har vi verkligen de här limtonerna. Alltså det här. Ja. Alltså jag tycker det här är klassisk Worthy Park bakom. Alltså mycket leder, tobak, banan. Absolut. Känner du män eller mässa? Alltså? Inte fullt så mycket som jag brukar känna i Worthy Park. Jag tror det är beroende på det är Worthy Park Extra. Ja, för i Worthy Park Single Estate och alla de här, och även tidigare, så har man de här tonerna. Men i den här så finns det inte på samma sätt. Ja. Vilket gör att den vrider av mot den här klassiska ansiktet som vi har i Worthy Park. På ett häftigt sätt. Men nu är vi är många som har brukt 109 mycket till att göra olika cocktails. Ja. Och såklart, det har ju stått skillnaden på om man gillar cocktails, om man gillar att göra cocktails själv hemma. Men det finns väldigt många recepter som är ganska simpla att göra. Jag pratade med en bartender i torsdags och han nämnde att han har försökt att göra en piña colada. Mm.
på 109 som ger en helt annorlunda kraft i cocktailen. Sen finns det ju en painkiller som är lite en variant till den klassiska piña colada. Mm. Inte helt, men ungefär. Så, ja, men det, man kan ju lätt leka i drinkar med den här. Ja. Sen vill man inte kanske ha den här som den enda rommen i en romdrink, utan man kan addera den som en liten del av en romdrink. Just för att kicka till en drink. Ja. Så att man kan göra det med, så daiquiri kan använda en vanlig mjukare rom, men så kickar den lite grann, ungefär som en krydda eller lite pepprighet eller något sånt där. Va? Det är... Om man gillar kraftiga daiquiris, alltså en daiquiri på 109, oj oj oj, vad gott det är. Så ska man gilla Jamaica rom kanske, men ja. Ja, man kan börja med lite grann och sen addera upp lite grann eftersom. Men den gör sig bra i doften som den är. Och det är ju alltså, det är helt annorlunda rom än till exempel Cristobal och Esclavo och Sihuatan. Här kommer ju bittermandeln i smaken. Ja, faktiskt. Mycket mer smaken än vad den kommer i doften. Mm. Kommer de här alltså, bittermandel, alltså, punschpraliner, allt det här. Alltså, men jag tänker på dammsugan. Den har ni i Danmark. Punschrullig är det annars, va? Eller vad heter det? Arraksrulle. Ja, jag tror inte det. En rulle med arrak, så här mörkt arrak. Och sen mandelmassa på grön. Okej, okay. Nej, jag tror inte vi har det. Saknar ni något i Danmark? Ja, jag får kolla på båten när jag kör hem här. Ja. Men nej, vi tänkte i alla fall att det skulle vara väldigt cool att ni skulle testa någonting som är helt annorlunda. Och det får man ju säga det här. Mm. Absolut. Och så, den har ju mycket med det här, så den här lite punschpralinen. Romrussen finns ju med tillbaka. Och den skulle ju också vara helt underbar bok i svensk punch. Alltså rompunch. Mm. Vi har en del punschtillverkare som fortfarande använder just Jamaica rom i sin punch. Ja. Så att det förekom så. Det har gjort sig väldigt bra. Mm. Och så vet jag också att Ramraben har gjort en väldigt speciell ramakola på 109. Så gå in och kolla på hennes profil och se om inte man kan hitta den. Ja. Jag tycker det är en trevlig rom för att vara så ung. Det är inte det här mjuka mainstream, utan det är lite mer stök och stoj. Det är lite mer busiga, alltså gator med mycket folk, rörelse och hela här, lite stök och stoj, hög volym. Och det är lite så här, den tar plats. Ja, det gör den. Jag tror också man ska kanske men man måste förstå att på Jamaica så de lokala på Jamaica, de dricker ju overproof. Och det är bara typ 63% drygt där, runt där omkring. Och de brukar det här overproof, vit overproof rum till allt. Till mat, till att dricka såklart. De kör ju rum and ting som är ting är väl en grapefrukt läsk kan man säga. Och de brukar det till voodoo, de brukar det till om man känner sig lite förkyld så tar man det på bröstet. Ja, den brukar det till allt. Så det här är ju ingenting jämfört med en jamaicansk overproof rum. Nej, det är det inte. Den är... Ja. Om de som kanske kommer med de som kommer till Göteborg Enula Whisky, ni kan komma förbi vår mässestand. Där har vi overproof och såklart 109, men också silver från Worthy Park som är jätteroligt att testa också. Mm. Den är snäppet starkare. Ja. Än denna. Men det är en trevlig rom, trevlig avslutning tycker jag, som ligger kvar länge. Har vi några frågor nu? Alltså... Nej, jag har inte kommit så många frågor. Frågor. Svart te, banan, sötma, melass, bränt. Ja, det är svart te. Svart te. Ja. Den hörde jag. Den var bra. Jag hörde den du sa den tidigare. Jag lyssnade på din... Johannes, väldigt bra. Och det är mycket här, svarta te. Ja. Det är det. Och det kanske är den här biten från karamellen också. Men det är... Så tobaks.
på de här fermenteringshusen. När man är ute och rider på Kuba så stannar man till på de här fermenteringshusen. När man sitter i dem. Det är lite här, det nästan hänger över en. De här lite halvfuktiga tobaksbladen. Kommer lite så här. Det är nästan lite så här, lite källare. Lite mörkheten. Och det är det här mörka teet också som jag säger. Det här överdragen svarta teet. Ja, jag gillar det här. Men det är någonting. Ja. Så kanske vi ska... Nu kommer det här lite... När man går tillbaka och doftar på den efter man har smakat så kommer det här lite det här brända sockret. Det här sockerkulörerna, lite brända sockertoner. Inte det här karamelliserade utan det här verkligen brända. Om jag säger som man tänker att man... Ett pepparkakshus, när man sätter ihop pepparkakshus med det här lite mörka brända. Som bränner fast i kastrullen, som man får slänga i kastrullen varje år. Men verkligen det här lite bränt, tycker jag. Ja, eller? Ja, jag håller med. Håller med. Ja. Ja, men det var en sista rom. Det var en sista rom. Nästan inom två timmar. Eller? Under två timmar. Och vi är under två timmar. Nu ser. Nästan ny rekord. Vi gör det bättre och bättre. Eller jag vet inte. Jag hoppas det. Jag hoppas ni tycker det var trevligt att sitta med oss. Och att vi inte har tråkigt ut det. Och att ni har uppskattat. Och jag hoppas ni kommer fortsätta uppskatta dem. Ja. Vi kan ju ta upp det. Vi ska ju ha en till. Ja, vi kommer att göra en webbprövning till, men vi tänker att vi tar lite La Experiencia del Caribe för att ta en liten sommarsemester. Så vi är tillbaka igen i september, jag tror det blir. Ja, september är väl tanken. Så kommer vi släppa det nästa tasting-kittet i, jag skulle tänka mig det blir juni någon gång. Mm. Ja. Någonstans där omkring. Det är lite svårt att planera i sommarrören och allt det här, men där omkring är väl tanken. Det tänker vi. Vi kommer att gå ut på sociala medier. Absolut, gör vi det. När det och sen händer. Så, om ni har någon fråga på vår produkter eller gärna ska hitta dem, så gå in på vår hemsida som är 1423noblespirits.se. Och där finner man information på alla våra produkter. Det är bara att söka på dem. Facebook och även Hotell Havanna. Finns det kommer information. Det är väl hotellhavanna.se. Och Hotell Havanna har en Facebookgrupp som heter Hotell Havanna. Där kan man också se. Och vi har ett nyhetsbrev. Nyhetsbrev som man kan anmäla sig till. Ja, då får man info. Då får man också info. Och någon frågar när biljetterna släpps också till Rum Day. Och vi fredag nästa vecka släpps de. Fredag nästa vecka. Ha det i åtanke. Och man kan inte ställa sig kö för biljetterna redan nu. Utan man får helt enkelt vänta till fredag. Ja. När de släpps. Och Daniel, kanske vi kan säga en liten rolig sak här. Men på Rum Day kommer vi ju lansera ett litet projekt ihop. Ja, just det. Ja. Så de som gillar bra rom, ska inte säga för mycket här. Det kommer vara en surprise på vår Rum Day. Men där kommer en väldigt bra buteljering på gång i ganska limiterat upplag. Det blir superroligt. Det blir superroligt. Ja. Det blir jätteroligt. Jag vet inte vad det är, men det blir jätteroligt. Så att vi nöjer oss med det. Jag hoppas att ni har haft en trevlig kväll. Hoppas ni har fortsatt trevlig kväll och helg. Tack så mycket för att vara med. Ja. Och tack för att vi fick sitta här och prata med er. Hoppas vi ses nästa gång och hoppas vi ses i Göteborg på mässa kanske eller på Havanna Rum Day. Ja. Eller bara på sociala medier, syns man ju hela tiden. Också där. Ja. Men tack gott. Så mycket. Tack så mycket för att ni har suttit med. Tack Greger, ska jag säga. Greger är tekniska geniet i det här. Så vi gör det här möjligt. Och Daniel för att han bidrar med lokalen. Och platsen att vara på där vi hänger så mycket. Så att
Ja, har man inte varit på hotellvännen så är det bara att komma hit. Ja, alla är välkomna. Alla är välkomna. Ja. Så länge man gillar rom. Ja. Även de som inte. Eller spej. Ja. Och inte Pärar håller romprovning eller Gregers. Så personalen är jätteduktiga på rom också. Ja, det är de också. Verkligen. De kan mycket om rom. Ja. Men gott. Ja. Tack för en ikväll. Mm. Tack ska ni ha. Ja, tack så hemskt mycket. Ha det då. Och så hörs vi. Hej. Hej.